Tanken är alltså att jag och en cyberking här, vi har alltså programmerat om Astrid Lindgrens böcker till spel för iPhone och iPad. Självklart då mer respekt för de fantastiska berättelsen som Astrid har gjort. Ja, men det är bra. Till exempel Emil Lundberga. Så går man in i Kasselt-appen och så bara man går runt och kollar vad de gör liksom under dagen. Lina, hon har inget tvätt. Så Emil han sitter i snicker på förstås. Så kommer pappa och ska släppa ut honom. Då tar han den träfiguren som han har gjort. Och så bara han sticker han i hjärtat på sin far. Ja, varför det? Han blir ett varulv. Soppskålen ligger gömd på bana 5, level 18. Och här har vi Karlsson på taket som flygbomber hela Vasastan. Han klonar sig så han blir 90 miljarders Nils Karlsson pisslingar. Och lilla gubben kan typ skjuta laser i alla sina prickar. Sen kan du spela online. Du kan vara Tjorven, du kan vara Madicka, Rasmus på luffen. Madicken har en fara för hon kan skjuta ärtor i näsan. Döda liksom. Ja, vad säger ni? Jag tycker det är det absolut bästa jag någonsin hört. Tack, Ted. Soft. Det var det jag sa.